Ja, här sitter jag med champagne och ni kanske undrar, varför gör han det? Det är nämligen så att jag och Joel ska bege oss in i Fortnite igen. Och ni som är trogna tittare på Ice Hunt Cool Gaming kanske vet att vi i Ice Hunt Cool aldrig någonsin har förlorat en Fortnite-match. Och det är värt att fira tycker jag. För nu ska jag och Joel återigen bege oss in i Fortnite och bevisa att vi är de bästa. Let's get this party started. Okej, då är vi här inne i Fortnite, Emil. Jag är ju ett Fortnite-proffs, men jag tänker ändå att du ska få visa mig lite hur man gör. Nej, men Joel, du är ju Fortnite-proffset. Kan inte du välja vart ska vi landa? Du kan välja vart som helst, Joel. Ja, men vi kör där då. Okej, men ska vi göra som förra gången att inte förlora en enda gång? Jag tycker att det skulle vara fett. Ser du någon här? Nej. Jag behöver ett vapen, Emil. Jag har ett vapen. Jag har en shotgun. Ja, det hjälper inte mig. Du kan väl glädjas för min glädje. Hörde du det där? Emil, det var ett sarkastiskt skatt. Har du några shield potions? Nej, det har jag Vill inte. Du ha det? Ja. Ja, så får vi väl gå och leta efter det. Men vänta, du la upp det som att du hade. Lite vi har jättelångt till cirkeln. Finns det ingen fordon här vi kan ta? Jo, här finns en bil. Ska vi ta den? Jag tar den, En taxi, Emil. Kan vi köra den? Nice. Emil, du älskar ju taxi. Oh ja, kör mig vart som helst. Ja, bort från det här stället. Joel, rädda mig! Emil, det är Emil, det kommer ju. Där kommer taxi! Taxi! Aj! Oj, oj, oj. Taxi! Emil! Emil! Taxi Joel! Får jag hänga med? Här kommer jag! Det är för fan en skatt här, Joel. Va? Är det en crate? Jag kan köra på den där. Åh, jäkla röken! Vi är inne i det, Joel! Emil, Joel, in, Joel. I taxin. Joel. In i taxin! Oh my god! Emil, vi är inne i röken! Kör snabbare, Joel! Jag kan inte köra snabbare! Nästa fram, Joel! Nästa fram, lite till! Lite till, Joel! Ge inte upp nu, Joel! Ge inte upp nu! Men vi kan ju inte köra över Joel, vatten! Joel, kör! Ja, jag kör! Jag känner hur du ger upp! Okej, ska jag hoppa ut? De skjuter henne! De skjuter mig henne! Det är fett många där nere! Jag kör ner! Här kommer vi! Nej, inte ut här! Vad gör du? Vart ska vi, Emil? Vart ska vi? Shit, de skjuter oss. Vi vill bli skjutna. De är här uppe. Oh my god. De bygger hus där uppe. Men ska vi gå dit då bara? De skjuter full ner. Force. Jag tycker att vi om vi går full force framåt. Nej, liksom. Men nej, Joel. Jo. Nej. Jo. Vi kommer dö, Joel. Nej. De skjuter ju på några här nere. De är i vattnet. Emil. Där är de. Okej, där är de. Nice. Ändå. Jag ser. Ja, det var en som hoppar omkring där. Nej, det var bara nej, de bygger ett fort. De bygger ett fort, Emil. Du rör dig framåt mot dem. Du är helt galen. Är de där? Är han inne i fortet? Jag tror det. Han står ovanpå fortet. Så dör honom, Emil. Jag var nära på att dö där, Emil. Varför räddade du mig inte tidigare? Han kommer, Joel! Nej! Emil! Jag håller på att dö. Och röken kommer. Du måste återuppliva mig men nu. Men Joel, jag kommer inte hinna. Jo, Emil, jag är nära. Emil, jag dör! Men röken! Ta mitt kort, Emil! Ta mitt kort! Jag kan inte röken, dö! Joel! Nej, Emil! Joel, du lämnar inte mig. Du lämnar inte mig, Emil. Vi kan vinna det här. Du måste ta mitt kort! Jag är ledsen, Joel. Jag... Nej, Emil! Joel, jag är ledsen. Emil! Joel, jag åkte iväg. Nej! Jag är ledsen, Joel. Vad ska jag göra? Du måste röken ta mitt kort! Kom ju! Du skulle kunna återuppliva mig! Men det var i röken, Joel! Emil, jag offrade mig för dig. Alltså, jag hade inget val. Vad håller du på med, Emil? Jag åker båt. Kan jag åka upp här? Kan man åka upp för... Kan man det? Nej. Nej. Ja, nej! Emil, röken kommer. Vi kommer göra Viktor besvikna. Det ska... Hoppas det finns en hoppgrej här. Hoppgrej. Emil, varför återupplever du inte mig? Du är inne ute i röken, Emil. Jag vet inte hur du ska göra. Kan jag simma uppåt? Kan man simma upp? Men i Minecraft! Emil, vi kommer dö. Nej! Kommer dö. Försök, Emil! Vi värmer upp nu. Då kan du återuppliva mig, Emil! Oj, vi disconnectade. Bygg! Såklart! Varför byggde du inte något? Idiot, Emil! Vad är det här? Vi har ju aldrig förlorat i Fortnite. Vi är ju bäst. Va? Vi får köra ett till spel. Jag vill säga, Joel, det är jättemånga varandra. Andra som landar här. Shit, vart fan är du, Emil? Jag tror att vi är på helt olika sidor. Fuck. Joel, det är det här som inte får ske. Men Emil, varför gjorde du så här mot mig? Varför är du en sån här person, Emil? Som lämnar den i sticket konstant. Alltså, Joel, vi hade en plan. Och vad var planen? Säg mig, vad var planen? Landade du, Marken? Ja, och gjorde du det? Nej. Vad ska jag säga, Joel? Jag ville bara vara lite skön. Shit! Är det någon som attackerar dig? Åh, herregud. Jag följer efter en person. Åh, shit, du är inne i mitt hus, Joel. Jag har inga vapen. De är här nere! Ah, Emil, är nere! Spring! Spring, Joel! Oh my god! Spring. Vart? Aj!
Jag blev skjuten där, Emil! Joel, jag springer. Rädda mig! Nej, men jag kan inte, jag har ingen vapen. Du lämnar inte mig igen. Ja, Joel. Här. Ta det lugnt, Joel, jag kommer rädda dig. Ja. Emil! Men jag håller ju på! Kom igen! Ja! Så. Ja, har du ett vapen? Jag har ett vapen. Ge mig ett vapen. Men jag har ju ett vapen. Shit, jag har jättelite liv. Oj, shit, sitter han ner. Emil! Emil, du lämnar mig igen! Emil! Vart är han? Jag vet inte. Där. Aj, shit, alltså Emil, jag har så lite liv. En är downad här. Han håller på att bygga här utanför. Okej, jag försöker bara... Shit, det droppar in skitmånga här, Joel. Jag försöker bara... Nej, shit, nej, Joel! Joel. Ja? Du lämnar inte mig. Okej, vart är du? Jag ligger här. Okej. De hånar mig. De gör salut. De hånar dig. De hånar mig. Han hånar mig, Joel! Ja, den där rakoden är honom! Joel, det är jag! Snälla, Joel! Nej! Fucking god. Oh my god! Stäng inte av videon. Ja, Joel kommer vinna. Pingar du ett ställe? Ska vi landa på samma ställe igen? Men va? Nej. Det var ju katastrofdåligt. Pleasant Park. Oj, shit, jag råkar hoppa. Men Emil! Joel, ska vi hålla ihop på dig? Vart landar du? Emil? Jag landar... Emil, det känns landa som att... Landa här borta. Emil, här finns en shotgun till dig. Åh! Tack. Ta den. Emil, är de det också? Känns som att vi behöver fly härifrån. Alltså, vi kan ju inte dö igen nu. Eller jag menar... Ah! Här bakom dig, Joel. Bra, Emil, bra. A favor... For a favor, Emil. Jajamän. Vad kommer du göra för gengäld? Jag kommer här med taxi à la Joel. Taxi à la Joel, vart ska vi? Ja, jag tänker att vi kanske ska röra oss inåt. Nu kör vi oss utåt. Jag tänker att vi åker lite in nu, bara så att vi inte liksom måste fly. Nu kör vi in där vi var, exakt där vi var. Emil, jag har körkort. Motsatt, Joel, du gör typ det sista. De är ju här, Joel. Emil, jag Joel! Har körkort. Jag har körkort! Lita på mig. Det känns verkligen inte som att jag har körkort. Jag vet vad jag håller på med. Där är det någon. Yes, jag körde på den. Emil, ut ur den där. Vi är fast ut. Någon är vid stranden. Nice, han död. Vad är det här för grejer? Vad consume? Oj. Var det där då verkligen? Åh, jävlar. Joel, kolla. Ja. Oh! Var det en sån där ett lila block eller? Jag tar en sån. Okej. Okay. Consume. Här kommer jag. Ser du mig? Ja. Jag är något. Jag är någon slags rökmonster. Så, nu är jag tillbaka till normala Joel. Här uppe är det någonting. Oj! Joel! Jävlar, vad händer nu? Nej! Nej, Joel! Nej! Oh my god! Nej, hur kommer vi härifrån? Jag vet inte! Joel, vad har du gjort? Aj! Emil, jag blir dödad av det här! Emil, jag springer ut ur fältet. Jag är ute ur det. Kan man komma ut ur det? Ja, spring bara ut! Emil, det där var inte kul. Emil, kolla vilket trevligt litet neighborhood. Ska vi settle down här kanske? Ja, det hade ju kunnat vara jättetrevligt. Men jag har en känsla av att det kommer komma... Ah! Vad var det där? Shit, det är en... En till dinosaur! Nej! Emil, jag räddade dig. Tack, Joel. Är du taggad? Jag är på taggad. På att, återigen, få åka lite Joel Taxi. Joel alla taxi. Joel. Sist jag åkte Joel... Vad händer nu? Sist jag åkte Joel Taxi så slutade det med att jag dog. Emil, sätt dig i taxin så drar vi. Kör lite taggad musik! Jajamän. I've been pushing away everybody I love. Joel, du är på väg hem efter jobbet så här. Det har varit en tuff vecka. Ja. Du får en stund för dig själv liksom, bara du och bilen, du och vägen liksom. Oh my god! Oh my god! Efter dem, Joel! Vi rammar dem, Emil! Vi rammar dem! Ska jag hoppa ut? Jag hoppar ut! Hoppa ut! Vart är vi på vägen? Du rammar iväg honom, Joel. Jag rammar iväg honom. Han är där, Emil. Shit, Joel. Jag kommer dra i bilen, Joel. Joel, hoppa in. Jag dödar en person. Joel, fort, jag är jätteliten. Ah! Joel, jag håller på att dö. Emil, jag håller på att dö. Jag är död. Joel, kom här. Emil, du måste inte hitta mig. Emil, för in i helvete, du räddar mig inte. Och röken kommer också, Joel. Emil, du healar mig. Nu. Ja, men jag ska. Emil, vi kommer in i röken. Okej, Joel, bilen är precis här. Okej, jag kör. Kom igen. Är du i? Ja! Emil, ut ur fucking röken! Ut ur den! Nej, Emil! Emil, ja? Jag kastades ut för att jag dog lite liv och nu är jag döende igen. Joel, jag kommer, Joel. Emil, de kommer dö. Emil. Nej. Emil, vad håller du på med? Du körde på mig! Vi tar skydd där bak. Ja. They are coming. Vänta, de ser oss inte. More are coming. Han kommer. Ja, men Emil. In i bilen, nu. Nej, de studsar iväg. Emil, in i bilen. Ska vi verkligen ta bilen? Jag tycker att vi ska måste bort härifrån.
Oj, men vad fan? Nej, Joel, du sköt ut mig! Emil! Du sköt mig ur, Joel! Nej, jag sköt inte. Emil, väggen! Emil, in i bilen! Nej. In! Så, jag är inne. Men kom, Emil, kom. Väggen! Ja, du flyr från väggen! In i bilen! Så, kör då! Ja! Rammar in i den här jävla faciliteten. Oh my god! Vänta, vi måste in här. Okej, okay, nu hoppar vi ut. Yes, göm dig Emil, göm dig. In här. Emil, vi kan vinna det. Vi behöver gå till vänster. Jag kan äta här, lite här också. Joel. Jag kan äta här, lite här, också. Här. Ah, jäklar! Han hade någon dragklo typ. Han hade en harpun. Åh, där är folk. Ah, han har bazooka! Nej! Ta dem Joel! Ja. Det är till! Vart, nej! Ta Joel! Nej! Fan också! Stäng inte av videon. Kom in. Vi kommer vinna nästa game, okej? Okay? Vi kommer vinna nästa game. Det här har bara varit någon bugg hittills, så stäng inte av videon. Jag hoppar. Jag med. Kom ihåg nu Emil. Skärpning. Jag är skärpt. Fan vad det alltid är andra spelare överallt. Du landar lite utanför. Oj, det är någon här. Det är någon som springer omkring i häcken där. Jajamän. Vart är han? Ute på gatan. Han är nere och han är nästan död. Ja. Ja, han är död. Rick and Morty är här. Ja, är det? Nice. Ah, nej. Så. Bra, teamwork Emil. Oj, det är teamwork. Det är någonting. Oj, bakom mig. Ja, jag kan inte ta honom. Jag slutar skott, fan också. Så, downad. Bra. Eliminated. Ska vi röra oss mot cirkeln direkt eller? Jag tycker att det är lika bra kanske. Åh, oh, jag hittade en pickup truck Emil. Emil, här kommer jag. Ja, tack. Nu hoppar jag fram. Det är nice. Vi måste skaffa oss lite material och sånt också. Julia är rädd för dig när du kör sådär aggressivt. Nej. Emil, hoppa in Emil. Ja, men jag vill ju... Det blir kul Emil. Jag vill ju få material. Alla vill att du hoppar in. Okej då. Där finns det en trailer park. Det är lite för tyst här Emil. Det är lite för tyst. Vad var det där? Oh my god! Där är det folk. Ska vi ta dem eller? Ja, vi tar dem. Full throttle. Du måste ha lite skydd också Joel. Nej, jag är nere. Jag är downad. Emil. Jag kan inte rädda dig. Nej. Jag är ledsen. Jag måste dra. Emil, du kan inte dra. Nej men de är ju där. Emil, de kommer döda mig. Jag kommer ju också. Han dödade mig. Nej! Han tog mitt kort! Men Joel, jag kan ju inte komma. Han går omkring med mig, Emil. Nej, Venom går omkring med mig. Emil! Jag är ledsen, Joel. Jag är ledsen, Joel. Men jag flyr. De skjuter på mig också. Emil, jag är inte död än. Nej! Emil, jag är ute. Du kan fortfarande rädda mig. Du har 22 sekunder på dig. Emil, kom hit! Jag är inte här längre. Nej, Emil. Okej, men ditt kort ligger där. Gör det? Ja. Han tog någonting från mig. Jag ser dina grejer. Och det finns en Returnal-bil precis bredvid. Ta mitt kort. Och så går till Returnal-bilen. Ta inte mina grejer! Jag är ledsen Joel, jag var tvungen. Så! Är du tillbaka nu? Jag är tillbaka! Nice! Okej Joel, nu måste vi ta vara på den här chansen vi har fått. Oj, rök. Oj. Ah! Emil! Emil! Rädda mig! Nej! Men Joel! Emil, jag håller på att gå. Emil, du måste rädda mig. Men jag kan inte. Emil, du måste rädda mig. Nej, jag dog. Emil, jag dog. Alltså, det är inte sant! Vi ska vinna i Fortnite, inte förlora! Dog du också? Va? Dog du? Stäng inte av! Liksom, sättet vi kan överleva på är om vi håller ihop. Okej, vi tar den här byggnaden då. Men Joel, du får inte dö den här gången. Men Emil, du dog ungefär exakt samtidigt som jag dog. Ja, vi måste ju tillsammans besegra dem. Sluta shama och blima. Men vad ska jag göra då? Oj, det är någon här. Längre bort. Inte i gula huset hoppas jag. Nej. Det var någon slags fireballs. Firefly jar, vad är det? Om du kastar den på... Vänta, är det någon här? Oj, kastade den bara. Ja. Det kanske de är här. De är här. Nej! Det är Deadpool. Det är Deadpool. Han är död. Jag har inget vapen. Han är död! Bra! Är det någon annan... Det brinner överallt, Joel. Oh shit! Det är folk här. Ut härifrån, Emil. Ut! Emil, är de kvar, eller? De är kvar här inne. De är här. Vart är de? En kostymkille. Han har kostym på. Han är här, Joel. Han är här. Jag dödar dem! Nice! Yes! Alltså, vi är äntligen tillbaka. Boys are back! The boys are back. Nu kanske vi ska vinna. Emil, vi måste vinna. Men vi kommer vinna. Åh, Emil!
Nej, vad sägs om lite taxi? Inte bil nu, Joel. Vad sägs om lite taxi alla Joel, Emil? Vad sägs om lite taxi alla Joel? Snälla Joel. Det har gått åt helvete varenda gång mot bil. För vi fokuserar inte på att få något gear. Emil. Vi måste fokusera på att liksom lota upp oss så att vi har några grejer Emil, som vi kan försvara Emil, oss med. Emil, ja. Absolut. Vi kör, åker inte taxi, men du behöver inte shama och blama. Jag försöker inte att inte göra det. Men du gör det, Emil. Men jag gör det. Där borta är du, Joel. Hej, hej. Vart är jag? Där borta. Där är jag. Vad ska vi ha för taktik nu, Joel? Vi kanske ska bygga mer. Vi borde åka lite. Nej, men Joel, nej. Anna båt. Joel, det är inte taxi, Emil. Det är inte taxi, det är Joel båt. Jag vill åka mer fordon. Men Emil, varför? För att det har inte gått bra när vi gjort det innan. Det har gått fenomenalt bra. Nu sätter du dig i båten med mig. Och så får jag se en glad min. Oj, nu kommer röken. Emil, jag tror inte du har något annat val än att sätta dig i en båt med mig nu. Jag hinner. Jag hinner, jag hinner, jag hinner, jag hinner, jag hinner. Du är innanför, Emil. Du är innanför. Oh, jävlar. Vem var det där? Det är där. Det är Rick. Det är Rick. Åh, han är död. Ja. He's down. He is åt medkit. Nej, Emil. Fuck. Emil, jag är downad. Vart är de? Vart är de? Där borta någonstans. Emil, jag är downad. Nej, Emil, jag dog. Ja, vart är de? Jag vet inte. Ta mitt kort, Emil. Rädda mig. Save the dream. Till vänster om dig. Emil, dra därifrån. Emil, om du dör nu. Emil. Emil. Där ni där. Emil, döda, döda, döda. Nästa game. Kör igång nästa game. Vi ska till Shore den här gången. Jag vill åka dit förut. Jag känner på mig, Emil. Dit. Det kommer vara nice. Det är Joel-garanti på Shore. Okej, vad har du för förväntningar nu, Joel? Förväntningarna är att nu kan vi verkligen knapparna. Förut kunde vi knapparna, nu kan vi verkligen knapparna. Nu är vi redo att spela. Framförallt vi vinna. Oj, det är någon här. Det är någon här. Nej. Det är för tidigt. Det är för tidigt. Han är här ute. Vart är han? Det är Deadpool, han är här utanför. Nice. Ja, han är död. Nu sätter vi det här, Emil. Okej, vart ska vi nu då? Du får bestämma allt den här gången, Emil. Ja, för att då kommer det bli bra, Emil. Så länge vi inte hoppar in i en bil. Det var det du tänkte föreslå, eller? Jag vet ju inte vad jag ska säga. För nu får jag det enda jag ville göra var att köra Joel alla taxi. Vi måste köra Joel alla taxi. Ja, okej då. Det är dags att köra Joel alla taxi. Är ni taggade? Vi kör Joel alla taxi. Är ni taggade? Ja, och Emil. Vad är det vi har framför oss? Det är typ block. Den där stora, stora block. Åh, jäklar. Ska vi kolla in dem? Vi måste kolla in dem. Wow. Vad är det här? Man kan bli en sån där igen, Emil. Vi är en sån där, Emil. Okej. Okay. Oj. Man kan studsa på dem här, Joel. Coolt. Och jäklar, de kör omkring och kör Joel alla taxi där borta. Joel, ska vi ta ett snack med dem? De kör ju för fan svart taxi. Ja, alltså jag kör legit taxi. Det är skattat och klart när du åker med mig, Emil. Vad är det här? Vad gör det här? Oj, nu blev jag av med den. Ja, men det var kul så länge det var. Där uppe. Vad är det? Jäklar. Emil, jag tror vi måste. Oh, då, nej! Emil! Emil! Joel, skydda! Emil! Där då. Emil, den är jättebra. Personen är jättebra. Men Joel, vi är också jättebra. Stormen kommer också. Emil, jag har inget liv kvar nästan. Ring Joel! Skynda dig Joel mot... Nej, Emil, nej! Jag är downad! Emil, du måste rädda mig. Vi hade allting going for us. Personen har byggt ett torn, Emil. Det måste vara ninja. Är det ninja? Det måste vara ninja. Vi har ju fortfarande vår bomb. Emil, där är det ett hett battle going. De är här, on. De är här. Shit, Emil. Nej, de är döda. Han är dödad. Hans kompis är död. Det är de här i vattnet. Okej. Okay. De skjuter med oss med lasersikte. På höger sida. Det är den personen som... Det är personen! Det är personen som var svår! Nej! Emil! Nej, jo, du blev inte downad. Nu blev jag downad! Nej! Emil, du kan rädda mig. Nej. Emil, här är jag! Nej! Emil! Jag tänker att vi kanske åker... Misty Meltdown? Till Misty Meltdown. Det är en massa andra här också. Okej, okay, lite sköld kanske jag ska. Undrar vad den här smakar. Vad tror du att den smakar? Vet inte. Gott måste det ju vara. Tänka på hur snabbt de dricker. Kung. Konversation vi har. Emil, det är någon där! Emil! Nej, det är någon där, Joel! Vänd! Vänd, Joel, vänd. På riktigt, Joel, vänd. Jag har vänt. Okej, Joel, rakt fram här.
Emil, flyr vi bara? Men vi måste ju vinna. Vi måste ju ändå liksom, vi kan inte bara springa rakt in om vi ska vinna. Nej, det är sant. Ja. Emil! Ja? Jag har hittat en Lamborghini! Vi måste avsluta den här episka följetongen med Joel. Joel Taxi. Joel alla taxi. Jag kommer, Joel. Det är Joakim Lundells Lamborghini. Den är grön. Det är Joel alla taxi. Det är en säsongsavslutning. Jag hoppas ni haft en härlig Joel alla taxi-resa. Säsongsavslutning? Det är säsongsavslutning på Joel alla taxi. Joel alla taxi. Oh my fucking god. Oh my god. Joel alla taxi, kör! Nej! Kör! Taxi blir död! Nej! Ah! Jag brinner! Emil, dra härifrån. Joel, jag drar. Det finns en studsgrej här så du kan flyga iväg på. Vart är studsgrejen? Där för okej. Oh my god, jag hade så jävla lite liv. Oh fuck. Är de är, nej, de flyger efter mig. Jag ser det. Alltså jag var nära att hoppa upp på det, men alltså jag såg att de kom springandes där. Men Joel, du lämnar mig. Ja, men vad fan ska jag göra då? Fan också. Emil. Nej! Emil, jag är på väg. Jag kommer inte lämna dig. De skjuter på mig, Emil. Kom igen, Joel. Bygg upp ett skydd. Det är inte tid. Okej. Okay. Nej, kom igen. Nej! Nej! Nästa game, kör igång nästa game! Någon annan landar exakt där. Jag tar den då. Jag är modig. Du är sannerligen modig. Oj, shit, det är någon som hugger precis här. Det är någon här, fan också Joel. Emil? Vad är det som händer nu? Emil, jag har inget vapen. Emil? Ta mitt kort, Joel. De slåss mot varandra, Joel. Du kan klara det. Ta kortet och spring. De... Spring, Joel! Jag tror på dig, Joel! Spring! Jag har kortet! Det här är det sjukaste jag varit med om i hela mitt liv. Tror att du kan ta det hela vägen? Jag behöver till en reboot, komma till en reboot-van. Jag kan inte gå tillbaka till den som jag var vid, för att där är det för mycket folk. Jag känner dig, Joel. Snälla, låt mig inte dö. Låt inte allt vårt kämpande vara... Nej, Emil, jag blir dödad! Joel. Jag blir dödad. Ta en sån där, så rör dig mycket snabbare. Konsum! Nu kan man inte bli dödad heller, eller hur? Jag vet inte. Okej. Kom igen. Nej! Inte jävla dinosaurier! Nej! Det är dinosaurier! Det borde inte gå! Stäng av spelet. Stäng av. Fucking stäng av spelet, Emil! Här har jag gått sönder! Tack för att ni kollat.